Har du börjat filma? Ja. Det känns pigg i alla fall. Kan du inte trava lite? Du bara, kan du inte trava lite? Hon bara, jag ska göra detta själv. Ja, vad jag menar idag, va? Den ska sen ha lite luft här. Tampes.nu Kan man ju typ säga. Nu kör vi andra varvet. Let's go, häst. Let's go to the beach. Each. Jag trodde aldrig att du skulle vara anledningen. Nelly. Du bara, jag tror det är bäst om jag flyttar mig. Oh fuck. Men nej. Alltså hon är ju värsta idén idag. Dance hall dump. Det känns helt CP. Du skulle se att jag skallar. Jag kommer att få se det ju. Alltså jag vet att jag är Kim borde kanske inte skratta åt detta. Nej. Alltså,